Hej och välkommen till Vepards Garage. Idag ska vi byta framhjulslager på den här V70 från 2012 tror jag det. Och det är faktiskt våran fotografteams bil och den har symptomen på det här har ju varit att det låter väldigt illa när han kör. Och jag kan inte känna något glapp uppåt och neråt, men håller jag i fjäderbenen här och snurrar så känner jag väldigt mycket vibrationer i fjäderbenen då. Så vi ska plocka lös det här och byta lagret helt enkelt. Så vi ska plocka bort hela spindeln och ta med den till vårt lager där vi har en press. För de här hjullagren de är ju pressade då i själva hjulspindeln och vi behöver ju pressas. Först det gamla ska pressas ut och det nya ska pressas in. Det behövs ju antingen så behöver man ju ett verktyg för att kunna göra det på plats eller så behöver man ju en press. Det enklaste sättet är ju att man plockar lös hela spindeln, åker till en verkstad som har en press, frågar dem kan ni pressa ur och ge det här mitt nya lager. Och så kan de oftast ordna där för en betydligt billigare pengar att man lämnar in dem och de gör hela jobbet då. Så vi ska köra igång och vi ska först av med hjulet då. Så vi kör igång med det. Så börjar vi med att plocka bort bromshoket och det sitter ju på 2 bultar där bakom. Men först ska vi trycka in kolven i själva oket först då. Så där har vi lagt ur rattlåset. Så vi kan vrida här. Och så kan man ta en mejsel då och försiktigt bända här inne då. Så att man inte förstör någonting. Så där då ska vi lossa 2 bultarna här då och då är det en 18 mm. Och då lossar vi både hållare och bromsok då i ett. Jag behöver någonting längre för den där. Där, då har vi nästan båda ute. Jag brukar lämna den här en liten bit in så att om den skulle sitta hårt den här uppe då, så har man fortfarande någonting som håller fast den lite grann. Och så ska jag fixa någonting som vi kan hänga upp bromsoket med. Det får bli 2 stripper till det. Där hänger vi upp det. Jag tar bort bromslangen här och hänger vi upp där. Så där borde det gå. Jag vill ha det så högt upp som möjligt så jag kan fortfarande komma åt och ta den där lite senare. Då kan vi släppa på styrleden som sitter här på andra sidan då. Och då kan vi rengöra den lite först. Lägger på lite smörj. Det här är nummer 21 då. Och eftersom det här är en kulled då så kan den snurra. Och då kan man behöva ha mothåll uppe här då. Då har du en 6-kant hylsa inuti den här bulten. Vi ska se om vi kan lossa det här först då med hylsan. Och så får vi se om det snurrar eller inte. Så får man hålla koll på gängerna här då så att de inte snurrar med bulten då, för då måste vi hålla emot.
Så. Så där då sitter ju den koniskt uppdragen här då. Så då kan vi slå några slag här då för att se om den släpper. Så där har vi den borta ur spelet. Då kan vi fortsätta och ta bort bromsskivan. Då har vi en Torx 50 där då. Ska vi ta den med lite försiktigt här med mutterknacken. Och då ska vi ju loss med själva skivan och den sitter ju förmodligen ganska fast i navet. Vi ska slå lite försiktigt här och se om det släpper. Se. Man måste inte ta bort bromsskölden för att göra det här. Men jag tänker att den är mycket enklare att hantera när den är borta, och så är det ju som sagt sitter på 3 skruvar så att det är så pass enkelt att det. Men då kan vi lossa på kulbulten till länkarmen här under då. Och slutligen, eller efter det då, så ska vi lossa drivaxeln och sen ska vi lossa på stötdämparen. Vi börjar med den här och det ska vara en 21. Och det är ju samma här då som med styrleden, att det är ju som sagt en kulled där inne som kan snurra. Så man får hålla koll på gängerna. Eller ja, på toppen här så att den inte snurrar med. Och då måste vi hålla emot, och det är samma den en Insex. Så har vi äntligen fått löst den. Då kan vi, den här sitter ju också då, likadant som styrleden, sitter den ju också koniskt upp här då. Så då kan vi slå några välriktade slag här och se om den släpper. Så där, då kan vi lossa drivaxeln. Och här har vi då en 13 mm. Sitter den lite fast här så vi försiktigt skruvar tillbaka den där lite grann. Så slår vi väldigt försiktigt på den här och ser om den hoppar ur.
drivaxeln lös och då kan vi lossa. Då gör vi så här, vi tar ut den helt. Men då ska vi ha någonting att hänga upp den med. Det är bara så att den inte kan hoppa ur där eller läggas åt sidan. Så nu har vi löst allt det här. Och då ska vi lossa på bulten här då som håller fjäderbenet. Så 15 kan vi få på där. Sådär. Vi motionerar den lite fram och tillbaka för att inte förstöra någonting. De här kan ju sitta som fasen alltså. För att dela på den här då så kan man antingen stoppa ner. Man kan köra mejsel här bak och slå upp emellan. Så att den delar på sig lite grann. Eller så kan man använda sig utav en. Nu har jag en huggjärn tror jag det heter. Huggjärn. Som får plats här. Så man stoppar in det emellan då. Och så sätter du skruven ifrån andra hållet här. Då kommer det göra så att den här bryter ut då. Så, då ligger den emot. Trycker ut den här. Då kan vi lossa på den. Jag kan komma åt och slå lite här. Då har vi lossat det här eller då har vi fått lös spindeln och då kan vi lossa det här igen. Och ser den här bulten ut så här. Då är det dags att byta ut den för nästa gång du ska lösa med den här så kommer det inte vara någon kul alls. Så den ska vi skaffa en ny. Men nu är det här redo att hoppa in i pressen då. Så att vi ska bort med det här gamla och pressa in ett nytt. Man kan känna. Men man kanske till och med kan höra hur dåligt det här var. Så där, då har vi ett helt nytt hjullager från SKF monterat på den här spindeln. Och vi gick inte in på allt för mycket detalj om hur det själva bytet gör. De som har en press, de vet ju oftast hur man använder den. Och annars så är det, jag tror de flesta lämnar in det till en verkstad så de får pressa in ur den då. Men då har vi fått tillbaka det här och vi är redo att börja återmontera. Så då ska vi ta och börja med det och vi börjar med att rengöra splinesen till drivaxeln som ska in här då. Så vi ska rengöra på själva drivaxeln först. Så vi stoppar tillbaka den här, vi använder den gamla bulten en gång till här för att dela på det här då, så att det blir enklare att dra dit den. Och det här heter det slagjärnet, brytjärnet. Då trycker vi upp spindeln då i fjäderbenet här. Så där, då kan vi ta bort den där medan den är allra längst upp. Nu såg vi väldigt tydligt här då på som det är rostigt på övre delen och rent nedanför såg vi ganska tydligt vad själva kanten var.
Sen har du ju också på sidan här, eller på baksidan, så sitter det ju som en pigg som den här delningen ska upp i då. Och då, ja, för att den inte ska kunna hamna åt fel håll eller läge. Så när vi har den där, då ska vi dit och tillbaka med drivaxeln. Så får vi bända ner länkarmen lite grann. Så har vi fått in drivaxeln och den sitter i sina splines. Då ska vi lyfta i kulleden här då i spindeln igen. Ja, då har vi fått länkarmen på plats och fjäderbenen. Då kan vi börja med att sätta dit muttern för länkarmen då. Och nu när man ska tillbaka med den här då, snurra i gängorna då, så kan man sätta tryck på underifrån då, för att den ska låsas rökt i och med att den är konisk. Då kan vi dra fast fjäderbenen då. Då har vi en ny fräsch bult dit och så vi slipper några problem i framtiden. Då ska vi dra muttern där till fjäderbenet. Det ska vara 110 Nm draget. Så. Där har vi 110. Så ska vi stoppa dit nya drivaxelbulten som medföljer med lagret. Vi drar åt den lite grann så får vi dra den igen sen då när vi kan hålla emot med bromsen. Ska vi komma ihåg att dra åt den sen. Då kan vi få dit muttern här till styrstaget. Här ser vi också att den snurrar. Så sätter vi lite tryck under och hoppas att det låser den. Annars så får vi hålla emot med en insex i mitten då. Och då ska vi se styrstagsändens kulledsmuttrar, vilket långt ord, 80 Newtonmeter. De är perfekt för de här hinsbuckorna med alla åtdragningsmoment. Där är vi 80. Så, då har vi dragit den. Och då kan vi på med skölden. Så, då kan vi montera tillbaka
bromsskivan här då. Så först ska vi lägga lite kopparpasta här så det blir enklare att ta bort nästa gång. Och vi ska såklart rengöra insidan av bromsskivan då. Anläggningsytan emot, som ligger emot där. Lägger vi på ett tunt lager här med lite kopparpasta bara för att den inte ska rosta fast. Då ska den här bromsskivebölten ska dras till 35. 30 där. Så. Då kan vi montera tillbaka bromsoket då, och jag har ju varit och släppt på rattlåset så att du kan styra om här. Stripperna där. Bultar till fästbygel 200 Newton. Så, då ska vi tillbaka med ABS-sensorn. Kontakt. Sätta tillbaka bromsslangen. Och nu är det bara bulten till drivaxeln kvar. Så vi ska lossa den, för det här är ju den gamla, och så ska vi dit med den nya fräscha. Åtdragningsmoment på drivaxlar. Drivaxelbult. Steg 1 35 Newton och sen steg 2 är vinkeldra 90 grader. Vi ställer in den här på 35 igen. Så vi klarar av att hålla emot den här. Så, då ska fotografen få hoppa in och hålla bromsen medan jag drar den här 90 grader då. Så där drog lite till. Perfekt. Så där, då har vi bytt hjullager här på den här V70 och det gick ju väldigt smärtfritt tycker jag. Det är inga bultar som gick av eller några problem. Så det vi ska göra nu, jag ska rengöra lite här och sen tillbaka med hjulet, så är vi helt färdiga och vi kan köra ut bilen. Tack för att titta. Ha en bra dag. Och såklart glöm inte, om ni tar bort den här, glöm inte att sätta tillbaka den på plats.